Kreatör. Den första kreatören vi känner till är Gud. Vad har Gud gjort? Gud har skapat jorden, Gud har skapat himlen och oss på 7 dagar. Vad kan vi skapa? Vi som bara är människor. Vad kan vi dela med oss av? Våra känslor, våra motgångar, framgångar, tårar, skratt, vänskap, kärlek. Ögonblick som aldrig kan gå förlorade. Men hur långt kan vi gå? Hur mycket kan vi skapa? Hur mycket av vårt liv kan vi offra för att visa världen att man kan leva? Leva mer än vi gör idag. Leva mer än vad vi gjorde igår. Leva mer än vi kan göra imorgon. Bara idag. Just nu. Precis just nu. Det är vad vi skapare gör. Visar att det går. Visar att ingenting är omöjligt. Att vara en kreatör är inte att leka Gud. Det är att leva ut som en gud. Tja! Hoppas det är bra med er. Nej, tja allihopa, Vlad här. Hoppas ni mår riktigt bra. Alltså, har ni sett det här vädret? Det är riktigt, riktigt nice. Man går ut och så blir man riktigt så här grillad korn. Hur som helst, idag tänkte jag prata om hur man kan skapa bra content och ge er mina tips på hur jag tänker när jag vloggar eller skapar någonting. Och ifall ni inte visste om det här så har jag hållit på med YouTube i 5 år. Så jag har skapat content i 5 år. Jag har 4 olika kanaler. Vlad och Daniel, Normal TV, min egna engelska kanal och sen Vlad Racer. Så jag känner mig relativt kvalificerad till att kunna prata om hur man egentligen lyckas och skapar bra content. Så den här videon vänder inte sig till alla, utan till de av er som faktiskt vill skapa. Som vill skapa content eller underhållning på nätet och bara behöver tips om det. I sådana fall är det väldigt viktigt att ni kollar mot slutet av videon, för jag kommer berätta någonting som jag har jobbat på väldigt länge och som jag tror kan hjälpa väldigt många kreatörer. Riktigt jävla hype egentligen att kunna berätta det här för er, för jag har hållit det hemligt i nästan ett halvår. Och det är också därför som jag har varit lite borta från YouTube. Så idag får ni reda på det. Så håll i hatten, ta på er skyddsmasker, så kör vi igång. Skyddsmasker, va? Sen känner jag även att vi går ut och gör den här videon, för det är så jävla nice ute. Så häng med. Det ni ser bakom mig precis här i min gamla skola, det här Husbyskolan. Jag gick här när jag gick i 6an. Det var intressanta tider, good times. Jag spelar in där mitt på dagen, jag hoppas inga kids. Oh, what's up man, är det bra? Det jag vill göra idag egentligen är vända mig till kreatörer. Ni som skapar. Det finns 3 saker egentligen som man ska tänka på när man skapar content. Och det första är, oh shit, all right, nu blir det värsta publiken här. What's up, Rika? Så hur ska du egentligen skapa content? Det viktigaste med att skapa content är egentligen att ha en röd tråd genom hela filmen. Ni har säkert hört det här i skolan, den röda tråden. Det ska finnas början på någonting, det ska finnas mitten när man fyller i och det ska finnas ett avslut så att tittaren verkligen kan hänga med under hela processen. Sen finns det ju självklart olika sätt att skapa content på. Jag menar, du kan göra en sittvideo hemma där du bara sitter och till exempel reagerar på, jag vet inte, söta kattvideor eller på det senaste aktuella som händer på internet. Du kan också vlogga, vilket är precis det jag gör. Men ni vet, förut, bara för ett år tillbaka, vloggandet var egentligen när du satt och snackade med en kamera. Det jag gör just nu är vlogga. Hade jag suttit hemma, då hade jag också vloggat. Nu vloggen är lite mer så här follow me around vlogg. Det vill säga att man tar med sig kameran och så filmar man det som händer runt omkring dig. Det vill säga, du visar tittaren vad du gör under dagen. Då kommer vi till den andra punkten, vilket är, vad är tillräckligt kul att visa? Se, det här är ett återkommande problem för de flesta kreatörer. Vad ska du filma? Ska jag sitta ner? Vad ska jag reagera på? Ska jag vlogga? Vad är det jag ska göra under dagen för att det ska vara tillräckligt intressant för människor att kolla på det? Good times! Kissa står och kollar på lite grann. Och hur ska man egentligen tackla det? Jag menar, visst, man kan ta inspiration från andra kreatörer, kolla på vad andra har gjort och försöka göra det bättre. Det är inget fel att inspireras av andra. Sen självklart ska man komma på egna saker genom att använda sin fantasi. Och det är exakt där vi kommer till den tredje punkten. Och det är, hur får du in tittare? Hur får du in folk att kolla på det du gör? Jag menar, har ni tänkt på hur mycket innehåll som egentligen finns på internet? Det är helt brutalt. Nu har jag inte exakta siffror, men det laddas upp 1000-tals timmar innehåll på YouTube varje sekund. Varför tror du att du är bättre? Varför ska folk kolla just på dig? Du kan falsbaita, det vill säga du skriver jag har fått kyss av Katy Perry och sen har du inte gjort det. Då har du falsbaita, då har du ljugit för en publik. Sen kan du clickbaita. Clickbait är lite mildare variant av falsbait där du kryddar på lite grann av vad som egentligen händer i vloggen. Du kanske bara gör en sketch. Det kan vara en clickbait. Fast är man en riktigt bra kreatör så gör man ju aldrig clickbaits, som jag har ju aldrig clickbaitat. Nej, det händer inte. Va? Absolut inte. Eller så kan ni göra videos där ni faktiskt informerar folk om någonting. Till exempel som jag gör just nu. Att ni tar och pratar med er publik och berättar er om åsikter eller sätt att dela med er av kunskap. Till exempel att ni berättar någonting som andra inte vet. Eller att ni berättar en historia som har hänt i ert liv. Som, okej, nu är det en gräsklippare där. Där åker han. Fan vad nice att bara åka runt här och klippa gräs. Det luktar ju fett gott faktiskt.
Men den absolut bästa typen av content du kan filma, enligt mig då, det är när du kan göra någonting kul för dig själv samtidigt som du kan filma någonting roligt för publiken. Och då går det ihop. Då kan du till exempel göra saker som hoppa bungee jump eller hitta på någonting med dina vänner där ni till exempel kör go-kart. Du kan filma era reaktioner eller lite mer invecklade typer av videos som tar tid och som kostar pengar men som garanterat blir bra content. Som till exempel när jag och Daniel gjorde världens största barflip. Det var både tidskrävande och det kostade pengar. Och då måste man fråga sig själv, vad är bra content i relation mot tid och pengar? Men oavsett vad du filmar så måste det antingen vara lärorikt eller roligt. Eller varför inte båda? Och det är egentligen de tre frågor som jag ställer till mig själv innan jag börjar skapa någonting. Vad är det för typ av content jag vill göra? Kommer det vara kul för mig och för publiken att kolla på? Och kostar det mycket pengar och tar det mycket tid? Om jag har ett bra svar på de tre frågorna, då är det bara ut och köra. Då finns det ingenting som håller mig tillbaka. Och jag säger inte att det är enkelt. Att dela med sig av någonting som man själv gör till den publiken man har och visa att man har kul samtidigt som det ska vara lärorikt och intressant och det ska vara action och det ska vara komedi. Det är inte enkelt. Att skapa content är inte enkelt. Men det är så sjukt givande. Jag menar, sen jag började med YouTube för 5 år sedan så har jag överkommit med rädsla för social kontakt. Jag hade extrem social fobi eftersom jag låg hemma i ett halvår med väldigt svår ryggskada, vilket gjorde att jag inte hade någon social kontakt överhuvudtaget, vilket förstörde mig. Så det var ett sätt för mig att komma ut i världen och göra någonting som jag tyckte var läskigt men samtidigt väldigt, väldigt roligt. Jag är min egna chef, det vill säga jag har mina egna tider och jag får filma och göra precis exakt vad jag vill göra. Jag menar, inte det drömmen. Men återigen, att komma på idéer som både är originella, roliga, inte tillräckligt tidskrävande och som folk faktiskt vill se, det är ingen lätt uppgift. Och de flesta idéer som är sådana kostar väldigt mycket pengar att göra. Och det är inte alla som har de pengarna att lägga ut. Så vad är det man ska göra? Tror det eller ej, men jag har faktiskt ett par tips och jag ber om ursäkt ifall det ekar inne. Vi håller på att bygga om lite grann så det är lite så här, wow. Titta på om jag kan sätta en sån här typ här någonstans så att det inte ekar lika mycket. Hallå? Nej. Så? Kommer det hjälpa någonting? Nej, jag vet inte fan. Skitsamma. I alla fall, här är mina bästa tips på hur du kan skapa bra content. Det är väldigt många som tror att man behöver en plan när du ska göra någonting. Till exempel när du ska ha manus, du ska veta exakt hur du ska filma, med exakt vilka personer du ska göra det och si och så och sådär. Men det är inte sant. Det som du egentligen behöver är en grundidé. Någonting som du kan fästa dig vid. Till exempel att du och dina vänner hittar på någonting. Ni drar till Gröna Lund tillsammans. För när ni väl är på plats, då är det bara att filma vad ni gör. Och kom ihåg det här, har du kul så kommer de som tittar också ha kul. Och då kanske ni undrar, men Vlad, jag är ingen rolig person och jag gillar inte att ha kul, så varför ska jag fejka att jag har kul på film? Men då kan du fråga dig själv, varför gör du det här? Du kanske borde göra någonting annat där du faktiskt har kul. Att ha kul när du gör någonting är det absolut viktigaste. Och det är mitt andra tips, ha kul när du gör det. Det blir roligt för dig och det blir roligt för dem som kollar. Gör collabs. Gör videos med andra kreatörer precis som dig. En smart person sa en gång, du kan gå snabbt ensam men du kan gå långt tillsammans. Och det är precis det. Kontakta någon som också skapar content och hitta på saker tillsammans. Men här är tumregeln när du ska kontakta någon. Kontakta människor som är på din nivå. Till exempel om du har en YouTube-kanal på låt säga 10 000 prenumeranter, då ska du inte kontakta en person som har 400 000 prenumeranter, för det finns ingenting som du kan ge den personen. Eller okej, jag kan rätta mig själv. I vissa fall så kan en person med färre prenumeranter kommer med väldigt, väldigt, väldigt bra idéer som kan göra så att en större kanal kan nappa på det och känna såhär, okej, men vi gör det tillsammans. För att du hjälper mig med idéer här, så jag kan hjälpa dig med följare. Men oftast så är det inte så, utan du som har en kanal på 10 000 prenumeranter borde kontakta en kanal som också har 5 till 15 000 prenumeranter, för att ni båda kan växa tillsammans. Förstår ni? Våga göra saker som du är rädd för. Och våga för helvete och skämma ut dig. Ingen vill kolla på dig ifall du är tråkig, förstår du? Öppna upp det lite grann. Var inte så instängd, var lite relaxation, förstår du? Bara slappna av och gör det som är kul med ett leende på läpparna, så blir det mucho bella. Investera i dina videos. Slösa pengar. Gör det som ingen gör. Många tror att ifall du köper en bil bara för att spränga den, då är du dum i huvudet för att du bara slösar dina pengar. Men nej, om du kan göra content kring det, om du kan filma hur du gör det och att du har kul när du gör det, då har du inte slösat pengarna. Nej, du har investerat dem. För du har både haft kul och du har skapat bra content. Men Vlad, det är enkelt för dig att säga, du tjänar ju bra pengar på YouTube, jag har inga pengar. Det jag menar är bara att du inte ska vara rädd för att slösa för att göra bra content. För du slösar inte, du investerar. Men har du absolut inga pengar, då finns det massa annat du kan göra. Du kan reagera, du kan berätta en rolig historia, du kan göra en challenge med en polare. Bara gör det som är kul och våga skämma ut dig. Och nu sista steget, som är mer än bara ett tips. Det här är någonting som jag tror kan hjälpa alla er kreatörer där ute. Men jag vill inte berätta det själv, utan jag vill att ni möter en vän och en kollega till mig som jag håller på att skapa en sjukt intressant grej som vi kallar för Moodify. Möt Sebbe. Tja allihopa, nu sitter jag här med Sebbe. Tjena. Sebbe, vill du berätta lite snabbt om dig?
Vem är du? Sebastian heter jag. Jag är fett dålig på sånt där. Håller inte på med så här vlogg hit och dit. Jag kommer från försäljningen från början. Och tillsammans med Robert Olsen så skapade vi ett företag som heter Modify. Modify bygger egentligen på att vi vill hjälpa människor att komma ut ifrån deras comfort zone och hitta nya typer av aktiviteter och upplevelser. Folk behöver ha hjälp på traven. Företag som är lite mindre som erbjuder riktigt, riktigt feta upplevelser har inte det här marknadsföringstänket. Och det är liksom våran bakgrund. Det är sälj och det är marknadsföring. Så vi tänkte, hur kan vi både hjälpa människor att hitta nya roliga grejer? Och hur kan vi hjälpa de här mindre roliga företagen som erbjuder just de här riktigt sköna upplevelserna och aktiviteterna att liksom komma tillsammans? Och det var väl det som var själva grundtanken med Modify. Tanken där var att revolutionera upplevelsemarknaden så som den ser ut just nu. Vad vill man hitta på? Vad gör man med vännerna egentligen? Går man ut och spelar biljard? Går man ut och kör bowling? Ska man på bio eller ska man göra något helt annorlunda? Någonting häftigt som man aldrig ens har tänkt på. Och det är där som är grejen. Hur hittar man sådana upplevelser? Jag menar, googlar du på saker att göra, då kommer du få upp förslag som för vissa kanske kan vara bra. Det kommer vara förslag som inte baseras på vilket humör ni är på eller liksom hur många personer ni är, eller är det en måndag eller en fredag, utan det, är liksom, det blir generella förslag. Yes. Vi vill hjälpa folk att få mer träffsäkra förslag presenterade framför sig när de vill hitta jävligt roliga grejer att, nej, det är jävligt, det får man inte säga. Det får man säga, ja. Säga exakt hur när de vill hitta väldigt roliga grejer att göra. Yes, så det här var grundidé. Vi känner att det här kan vara revolutionerande just för upplevelser. För att folk ska kunna känna att okej, man kan gå ihop och göra saker tillsammans. Och nu kommer vi till den delen där ni som kreatörer, som innehållsskapare, kan faktiskt ta en del av. Jag själv som är en kreatör känner att ibland är det svårt att hitta på nytt content, göra häftiga nya upplevelser med vänner, bara skapa nice vloggar. Jag vill involvera er, er som vill skapa, er som skapar dagligen, eller behöver inte ens vara dagligen. Ni som vill göra häftiga upplevelser, har ni chansen att göra det genom att bli en del av Modify influencer-gänget. Nu är det så här, jag kom in i Modify för ett halvår sedan. Jag tror det var november som jag först fick höra med den. Och redan då så kände jag att det här låter väldigt, väldigt häftigt. För det här är någonting som inte finns just nu. Det finns inget enkelt sätt att göra aktiviteter just nu. Det finns absolut inga appar, det finns bara lite äldre system som har med presentkort att göra som inte är så användbara. Så det här kändes fräscht och intressant och jag kände att jag vill verkligen bli en del av det här. Jag vill bygga upp det här och göra det till någonting som kan bli extremt stort, potentiellt världsstort. Vi kan inte göra ensamma. Och jag vet att det finns så sjukt många där ute som skapar content men inte alltid vet vad de ska göra. Och det är precis det som vi vill göra just nu. Vi vill aktivera er så att vi kan börja skapa content tillsammans. Tanken är att sätta ihop ett väldigt exklusivt gäng av kreatörer, från väldigt små kreatörer till super super stora, så man kan göra saker ihop. Med tanke på att hela Modify-konceptet bygger på att vi tar in olika företag som har med upplevelser att göra, så blir det så enkelt att sätta ihop de kreatörer med rätt upplevelse för att skapa rätt innehåll. Alltså, jag är bara så taggad på det här och äntligen kunna berätta det för er och äntligen kunna ta ut det i världen. Bara, där har ni det. Så ifall du är en kreatör och känner att det här är en intressant grej att vara en del av från hela början, så kan du fylla i formuläret där nere, finns i beskrivningen. Bara fylla i allting och sen är det bara att skicka iväg till oss. Och om ungefär en vecka så kommer vi sätta ihop ett team av alla de kreatörer som vi känner fungerar och börja kontakta olika företag som har rätt upplevelse just för dig, det innehåll som du skapar. Så jag hoppas verkligen att ni skulle vilja joina mig. Jag hoppas att ni tycker att det här är intressant och vill stötta hela Modify-processen och bara följa det hela. Ni kan också följa Modify på Instagram, det finns en länk där, @getmodify på Instagram. Så det är väl det, jag är bara så jävla taggad att se vilka av er som skulle vara intresserade av att joina det här från hela början. Och det kommer vara ett nöje för mig att skapa content tillsammans med er. För det är det som jag vill göra, bara skapa den bästa content ever och sätta ihop människor och göra så att folk kan göra saker tillsammans. Det är därför det är så himla intressant för mig att göra det här. För det här är någonting som verkligen kan föra folk ihop. Speciellt i Sverige då folk är så här: jag vet inte om jag vill ha så käften. Gå och gör det, gå ut och ha kul och träffa nytt folk. Men det är väl det, så fyll i formuläret i beskrivningen och gör en Modify från hela början. Så ses vi i nästa video. Ha det bästa allihopa.